till vänster här har ni en byggnad som kallas Sociala huset. Då har den en början på. Men här framme på torget brukar Fartygsmuseet Maritima, faktiskt ett av världens största flytande museum. Här får besökare gå ombord på varje fartyg och man får trycka på alla knappar man kan hitta där inne. These ships up here on your right hand side is the ship museum Maritima, which is actually one of the biggest floating museums in the entire world. Visitors here are welcome aboard on every ship and you can press all the buttons, you can find them there if you would like to. Fartyget längst ut här med flaggan. Utsikten är gonna cruise my here. It's just a part of a harbor. Vi kom hit upp till en hög. Vi ser den gamla slussen här i stan. Nu för tiden används det faktiskt bara oss som jobbar på paddan när vi åker vår julpadda upp till Liseberg. The bridge here in front of you.